vi väldigt glada att få ha Charlotte Dinget som är IT-strateg här och Claes Johannesson som är programledare här. Och ni ska berätta om det här arbetet och hur ni ser på det här med innovationsfrågor ur ett organisatoriskt perspektiv. Välkomna. Tack. Tack. Och det låter som vi är på också. Ja, bra. Egentligen är det ju ganska svårt att prata om antingen digitalisering eller innovation. Därför att för mig, och kanske också för dig Claes, så hänger de väldigt, väldigt nära ihop. Men det är klart att all innovation är ju inte digitalisering. Men nu ska vi försöka landa lite grann här i vad vi i Stockholm gör. Men när vi ska berätta, ibland så får jag frågan, hur jobbar Stockholms stad med digitalisering och innovation? Och det är ju som ni förstår en helt omöjlig fråga att svara på. Så det vi kommer att prata om idag, det är ju bara vi skrapar på ytan lite grann. Så det vi inte nämner betyder inte att det inte är viktigt. Men det vi nämner tycker vi ändå är väldigt viktigt. Och vi kommer att belysa det från lite olika perspektiv. Om vi börjar här så har vi just nu ute på remiss vårt nya eller omarbetade Vision 2040. Och som ni ser här så har ju också den här strategin, visionen, fått namnet Möjligheternas Stockholm. Den är ute på remiss. Den ska ha sin process. Vi tror ju att det kommer någon typ av beslut under det här året. Och det här är då som exempel på ett av våra dokument där vi så att säga jobbar med att styra staden i den riktning som staden önskar. Vi har ju också hela budgetarbetet. Det Claes kommer att prata om strategin för smart uppkopplad stad. Vi kan ta nästa bild. Och vi har ju också på gång nu ett nytt digitaliseringsprogram. Så det här är ju dokument då som vi jobbar med för att få staden att gå åt samma håll. Att få staden att ha en gemensamt sätt att ta sig an de utmaningar som Stockholm och andra kommuner också har. Men jag tänkte börja här och be er fundera lite grann. Det här pratar vi om. Vi hade ju definition av innovation tidigare. Och jag tänkte faktiskt be er, bara sätta er två och två. Vad är digitalisering för er? Uppenbarligen var det någonting som inte var svårt att få igång er på. Och precis som när vi hörde Sofie prata om innovation så skulle det vara roligt att få några exempel på hur tänkte ni kring hur ni skulle definiera digitalisering. Får vi någon som har en idé? Jag har Johan här. Jaha, vad trevligt. Jag Johan Fruger från digitalisering eller från exploateringskontoret. Digitalisering var ju för 15 år sedan. Det var ju att man överflyttade analoga underlag förstås då till digitala kartor till exempel. Idag är det ju en helt annan sätt. Det gäller att hitta ett nya sätt att utnyttja eller använda våra källsystem och den grunddata vi har. Och bygga nya plattformar och förståelsegrunder för det. Tycker jag. Jag tycker vi tar en mjuk förvaltning också och kollar med idrottsförvaltningen. Ja. Oj då. Peter Ahlström, idrottsförvaltningen. Ja, jag satt just och berättade lite grann om den här transporten från papper till digitala system och vilka möjligheter det gör att för oss att använda den kontakt vi har med medborgarna och använda deras förfrågningar och önskemål och synpunkter på ett lite bättre sätt än att springa runt och dela papper med varandra. Och det där kräver, det är en process att byta mindset från att springa runt med papper till att hantera digital information, och det tar olika lång tid för olika människor, och det, ja, vi behöver ha respekt för det, men vi ska driva på. Jag har en till som vill uttrycka sig. Hej alla, Macarena heter jag, specialist sjuksköterska inom äldrevård. Digitalisering tycker jag i alla fall i det här området fungerar inte så mycket nu för tiden, tyvärr. Så för oss sjukvårdspersonal,
digitalisering är ett ord som är väldigt, väldigt långt borta. Mm. Så kan du kanske i det här området förklara lite vad digitalisering är för er. I det här, för vi använder hur mycket papper som helst. Fortfarande räknar vi för hand. Så ja, jag är här just för... Och det är jätteintressant det du säger, därför att det visar ju också på hur olika det ser ut i Stockholms stad. Och den alltså mognadsgraden också. Vi kommer in på det lite senare. Jag tänkte då att vi skulle visa er hur i det förslaget, förslaget till ny digitaliseringsprogram, hur Stockholms stad har valt att definiera digitalisering. Det innebär förändrade beteenden, tjänster och arbetssätt som i snabb takt omvandlar samhället baserat på ny teknik. Och det intressanta här tycker jag är att ni ser den där sista lilla bisatsen. Baserat på ny teknik kommer sist. Vad digitalisering idag innebär handlar ju om det här med förändrade beteenden, tjänster och kanske allra jobbigast att behöva byta arbetssätt. Och det kommer vi också in på lite senare. Men vi vill ändå lyfta lite grann att vi har, Stockholms stad har med vår storlek, vi har lite utmaningar. Varför man ibland kan tycka att det går långsamt, det går trögt. Vi befinner oss i en traditionell organisation. Hur tas beslut och hur genomsyrar beslut en sån här gigantisk organisation? Vi är väldigt många. Och siffrorna skulle kunna sättas med ett litet plustecken framför. 900 000 invånare, 130 000 barn och elever, 40 000 anställda och 50 förvaltningar och bolag. Och med det sagt, så den här frågan jag inledde med, hur jobbar Stockholms stad med digitalisering och innovation? Det är nästan omöjligt att ge ett svar på det. Men nu tänkte jag nämna något väldigt positivt. Vi har ju precis nu avslutat ett ansökningsförfarande till det vi kallar för framsteget. Det vill säga det som ersätter förnyelsepriset och digitaliseringspriset. Och vi fick in nästan 40 ansökningar eller nomineringar med saker och ting som vi inte hade en aning om pågick i Stockholms stad. Så det pågår så otroligt mycket som vi faktiskt inte har riktigt koll på. Det vi fick in var fantastiska nomineringar. Och då kan vi bara ana att det finns massor där ute som inte nominerade sig. Så att det här tyckte vi var väldigt roligt och de kommer vi också att lyfta fram i olika sammanhang för att visa på att det pågår väldigt mycket i Stockholms stad. Utmaningar. Vi står ju inför massor med utmaningar. Jag tänkte bara nämna några, flera av de som har talat tidigare. Magdalena inledde med dem. Men vi har en rad utmaningar där vi också kanske tror att innovation, digitalisering faktiskt är lösningen på många av de här problemen eller utmaningarna. Vi har en ökad urbanisering och globalisering. Jag tänker inte gå in närmare på de här mer än att säga att vi bör ha det här i beaktande när vi pratar om hur Stockholms stad ska utvecklas. Vi har också krav på ekologisk och hållbar utveckling, social hållbar utveckling. Kompetensförsörjningen är ett jätteutmaning vi har. Hur ska vi få kompetens och också personer som vi behöver? Vi behöver ju också göra med pratet om innovation och digitalisering, så behöver vi göra en kompetensförskjutning. Vi behöver liksom förflytta oss till någonting annat när det gäller kompetens än där vi är idag. Och det är ju så att väldigt många av de yrkena som ligger där framme, där borta, de vet vi inte ens vad de heter idag. Hur ska vi då kunna utbilda våra elever till det som vi inte vet vad det är? Vi har ökad konkurrens, jättestora krav på utbyggnad och infrastruktur. Hur många bostäder vi ska bygga. Nästa ser jag som en riktigt, riktigt stor utmaning. Vi kommer att bli allt färre som ska försörja allt fler. Hur ska det här gå till? Och bara för att ta den sista punkten, fast det finns jättemånga andra, att säkerställa och utveckla en god välfärd, som också Magdalena var inne på i morse. Och då kan det ju vara så här att det är det här vi ser som det här ska hjälpa oss att driva den här utvecklingen.
på vilket sätt måste vi vara kloka kring. Men digitalisering, automation som vi pratar väldigt mycket om nu, AI, artificiell intelligens, hur kan det hjälpa oss i det arbete vi behöver göra? Och naturligtvis att innovera. Hur jobbar vi med innovation? Och innan Claes ska få säga någonting nu så tänker jag bara, den här bilden, den visar hur lång tid, det här är liksom en historisk bild, hur lång tid det tog för att vi skulle få 50 miljoner användare. Det går så rasande snabbt just nu. Tittar vi högst uppe så har vi telefonen. För att vi skulle ha 50 miljoner användare så tog det 75 år. Om jag tar den som ligger längst ner så har vi Angry Bird. Det tog 35 dagar. Och här skulle vi liksom kunna fylla på. Och den här visar jag därför att det är viktigt att förstå att det går så rasande fort nu. Och vi har lite svårt att hänga med. Och det kanske också betyder då att offentlig verksamhet kanske inte är de som ska hitta på allting. Men vi måste ju vara med på tåget. Men det kanske inte är vi som ska utveckla. Claes. Bra, då går vi vidare då och ska jag berätta lite mer om stadens strategi för Stockholm som smart och uppkopplad stad. Och då är vi redan inne på såna här buzzwords som vi hört tidigare, att vi använder dem. Det är lite kaxigt också att jobba i Stockholm som faktiskt går ut och säger att vi ska bli världens smartaste stad. Det är inte svenskt att göra det. Det är lite kul att få jobba i ett sådant program där man faktiskt går ut och säger det. Våra politiker säger att vi ska dit. Vi ska jobba för att nå dit. För två år sedan, eller rättare sagt i april för två år sedan, så antog man det här programmet. Och i november 2017 så påbörjade vi då arbetet. Då tillsattes det här programmet för Stockholm som en smart uppkopplad stad. Och jag fick då uppdraget att driva det arbetet tillsammans med ett antal kollegor. Men om man då funderar över, vad är syftet med strategin? Jo, då nämner man de här två orden igen. Med hjälp av digitalisering och ny teknik så ska vi göra livet enklare för stockholmarna, eller för invånarna, som vi tycker det. Men vi ska också göra Stockholm till en bra stad för företagande. Det ska vara enkelt att vara företagare i Stockholms stad. Och sen då, vad är det för medel vi ska använda för att nå det här? Ja, vi ska använda oss av innovation, vi ska använda oss av uppkoppling och vi ska använda oss av data. Och när det gäller innovation så ska vi använda oss av de här nya tekniken, alltså Internet of Things. Små saker som vi kan koppla upp och så kan prata både med varandra och med våra plattformar. Vi ska använda oss av artificiell intelligens. När det gäller uppkoppling så har ju vi i Stockholm ett kommunalt bolag, Stokab, som i stort sett har kopplat ihop samtliga fastigheter i Stockholms stad. Och vi har ju de bästa förutsättningarna för att använda uppkoppling. Men det är även uppkoppling av de här små enheterna som vi kommer att använda i och med den nya tekniken. Och sen ska vi då använda data. Vi ska öppna upp datan så att den datan som kan öppnas ska vara öppen. Men vi ska även dela data internt, den data som kan delas mellan olika förvaltningar inom Stockholms stad. Och därför är det också viktigt att vi strukturerar den datan så att vi delar datan på ett bra sätt. Man tillsatte en styrgrupp och då har vi nästa utmaning. Av de här personerna som idag sitter i styrgruppen för Smart Stad så är det bara två stycken som var med från början för två år sedan. Vi har haft ett val här emellan. Då försvann tre stycken personer. Två biträdande statsdirektörer och trafikkontorets direktör. De har nu ersatts av nya personer. Sen försvann här i, ja, bara för någon månad sedan, en av våra biträdande statsdirektörer. Så från och med 11 november så går Magdalena in som ordförande i den här styrgruppen. Och det här är också en utmaning som vi har i en politiskt styrd organisation. Det händer saker hela tiden, ja, det gör det väl överallt, händer saker, men det känns som att det händer ofta det här.
Det här programmet då, hur är det organiserat? Ja, vi har ju då en, kan vi säga, två stycken delar. Själva programmet har, eller realiseringen av strategin kan vi dela upp i fem stycken delar. Två stycken delar handlar om bygga rätt förutsättningar. Och en av de förutsättningar som vi gör just nu är att vi håller på att upphandla en IoT-plattform. En plattform som kan ta emot realtidsdata och sedan förmedla den datan till en dataportal. Och så har vi ett projekt som arbetar just med att hantera data på ett strategiskt sätt. Sen har vi tre stycken verksamhetsutvecklingsprojekt. När det här programmet togs fram, då tittade man på stadens olika projekt och så såg man, vad är det som händer i den här staden? Ja, man såg att det fanns över 200 olika bra utvecklingsprojekt. Och utifrån de 200 så valde man nu tre stycken. Det ena var smart trafikstyrning som handlar om att få ett bättre trafikflöde i staden. Det andra var smart belysning som handlade om att både effektivisera belysningen men också få till en rörelsestyrd belysning. Och det tredje var smarta lås. Där har vi projektledaren här nu, Gunilla Grövergård. På den andra sidan så har det också varit möjligt för förvaltningarna i staden att ansöka om medel som ligger i linje med Smart Stad. Man trycker då på att det ska vara möjligt att, eller de ska ha ett medborgarperspektiv. De ska vara innovativa, men de ska också vara effektiva. Det är det vi pratar väldigt mycket om just nu, att vi har påbörjat väldigt många digitala projekt. Men det är inte alltid vi räknar hem dem i effektivisering, och det måste vi bli bättre på. Ja, vad svart. Så. Just idag så har vi då delat upp de här ansökningsprojekten i två delar. Det ena kallas för verksamhetsutvecklingsprojekt. Det är de som vill söka medel mellan 1 och 15 miljoner. Och vi har några projekt där på gång. Jag kommer att prata lite mer om det första, luften du andas. Vi har finansavdelningen som har tittat över stipendieansökningar för att göra enklare för medborgarna att se. Eller nej, inte mer. De som ser, de som gör ansökningar, att se att de har levererat rätt underlag för sin ansökan. Vi tittar också på ett nytt anmälningsförfarande överhuvudtaget när det gäller att göra ansökningar till Stockholms stad, så att det ska bli bättre. Och sen har vi börjat titta på att få ihop en digital medarbetare. En digital medarbetare som kan göra en massa tjänster så att vi får lugn och ro på digital utveckling. Och så har vi den andra benet då, där det inte är så kostsamt att våga prova någonting väldigt enkelt. Och där har jag bara tagit några exempel. Vi har haft ett litet kort projekt som nu är uppskalat. Hoppas att vi hinner titta på det sen. Som handlar om att göra i undervisningen i skolan när man screenar elever för att titta på deras läs- och skrivförmåga, att göra det här med hjälp av AI. Vi har haft en kommunikationsrobot ute i en del skolor där elever av någon anledning inte kan närvara, där de då hemifrån styr den här roboten som finns i klassrummet med hjälp av en app. Vi har haft ett projekt tillsammans med Enskede Årstavantör där man, det du lyfte längst där nere tidigare, alltså problemet med kompetensen och möjligheten att jobba digitalt inom hemtjänsten. Och vi har haft lite projekt med robotgräsklippare som har befunnit sig på otillgängliga ytor, till exempel rondell. Klippte hundarna där. Ett av de här projekten som jag tycker är värt att lyfta fram, det är det som heter Allt om Stockholms luften. Det är miljöförvaltningen som har påbörjat ett arbete där man tittar på luftkvalitet, pollenhalt och väderprognosen. Och tillsammans med alla de här datan som man kan få ut från det här, så kan man alltså underlätta då
för astmatiker och andra människor som har problem med olika typer av luftföroreningar. Man ska starta en app eller en e-tjänst och så kan de gå in och se hur ser det ut idag. Är det bra för mig? Man kan också i den här appen göra en självskanning så att man vet när väderförhållanden var så här, då funkade det bra. Vid ett annat tillfälle så fungerade det sämre för mig. Och då har man en liten koll på vad som är bäst för mig. Så det är verkligen en tjänst där man går in på att stödja medborgarna. Här kommer vi då till den här screeningen jag pratade om. Om vi tittar till vänster, där kan vi se ett resultat från en elev som med all säkerhet kommer att klara sig alldeles utmärkt när det gäller läs- och skrivning i skolan. Tittar vi på den till höger, där ni ser att ringarna är större, stannar upp. Ju längre eleven har stannat på en stavelse, bokstav, ju större är ringen. Den där eleven får ingen diagnos, men det här är en elev som man måste hålla koll på. Och så här kan det se ut om man ser hur det... Ja, varsågoda. Nu byter de här plats. Men ni ser den där eleven som vi har till vänster. Den måste specialläraren, läraren verkligen ha koll på. Annars så kommer det gå... Det kommer inte gå för den här eleven att genomföra sin skolgång. Och det här kan man då med hjälp av AI-teknik se. Och vi har gjort det här nu på... Ungefär en fjärdedel av alla Stockholms skolor använder sig av den här tekniken. Men det här är också ett jättebra exempel på hur svårt det är att skala upp. Och här har vi liksom kämpat för att man ska förstå vidden av det. Men här handlar det verkligen om ett förändrat arbetssätt. Det där som är jobbigt. Vi har en del framgångsfaktorer och vi har en del utmaningar. Att ha en strategi i ryggen, det är en trygghet. Att veta att man har ett program som säger vart man ska, eller vart riktningen är också skönt att ha i ryggen. Sen är det då viktigt att det finns en kultur där man vågar prova, det har vi varit inne på tidigare. Där det är ju väldigt viktigt att just chefskapet fungerar så att man får lyckas. Apropå det som sades. Det som är skönt i Stockholm också, det är att vi har fått medel för att verkligen göra ordentliga satsningar. Det känns väldigt tryggt att man är i ett arbete där man får realisera någonting. Det ska inte bara testas, utan vi får faktiskt genomföra den här satsningen. Realisera strategin för en smart och uppkopplad stad. Ja, några utmaningar återigen då. Ni märker att vi kommer tillbaka till det här med utmaningar hela tiden. Och vi fick ett exempel där nerifrån tidigare också. Hur når vi förvaltningar och bolag där digitaliseringen inte är en självklarhet? Vissa förvaltningar och bolag är en självklarhet. Och jag har varit inne på det här att skala upp i en större organisation. Vi behöver hitta en modell för hur man gör och rår på uppskalningen. Och vi har otroliga förväntningar på oss. Man förväntar sig att vi har samma service som man har utanför en offentlig förvaltning. Och vi har också varit inne på den ojämna kompetensen. Och ni kommer ihåg Angry Bird, hastigheten. Så, här är bara en bild av den sidan på vårt intranät där man kan gå in och se hur man söker medel för våra ansökningsprojekt. Och jag förutsätter att vi skickar ut den här presentationen så att de som vill se just den sidan kan lätt klicka sig dit. Så. Tack för oss. Tack.